Hallo. Vi tittar på djungeln. Det är alltså rader av palmer som vi funderar på vad det kan vara. Vi får kolla upp det. Mängden. Här. Ja, vi sa det igår. Ja. Det är lite samma... Där nu sol. Fort ut i solen. Nej. Får henne pusta. And water and so on. Perfect. You want to bike one more time? Yeah. Okay, stay here. Cool. Gör du det? Ja. Vad är det, vad är det här då? Taket! Här är taket. Ska vi lägga din Sara uppe? Ska vi lägga din Sara uppe? Så bak, ja. Pappa, jag har ju vattenkopp oj. Ja, det gör inget. Men pappa... Jag vill vänta på Jonas. Ska du vänta på Jonas? Jonas. Visst är det varmt och skönt? Nej, det är lite kallt. Är det kallt? Nej, det är jättevarmt. Där! Mamma! Det är sanden där. 1, 2, spring! Spring!
rädda för oss. Va? De är rädda för oss. Men vad gör de? De är rädda. De springer. Då springer de till. Hej gubben! Hej pappa! Är det kul? Ja, vi gör larva. Gör ni larvaön? Ja. Ja, just det! Hej Edvin, ska vi åka vidare? Ja. Vart ska vi åka nu? Ska handla i Kuala Lumpur. Kuala Lumpur. Exakt så.
Elin! Det är kul! Okej, ta dem. Men vad är jag fick? Det här är klistermärken. Det är lite speciellt, det är liksom supermodernt och sån här regnskog. Ramlar man ner? Titta på den som är där. Han går fram där.
Och kolla, där uppe är den också som klättrar. Upp till vänster. Högt uppe där. Ja. Och vad tyckte du var roligast att göra? Åka rulltrappa. Åka rulltrappa är det roligaste? Ja. Ja. Och någonting annat kanske? Ja. Till exempel? Vilka kex jag tycker om? Vilka kex du tycker om, ja? Är det de kexen du tycker om? Ja. Lillebrors kex. Puffar. Pissang. Banan och apelsin. Mm. Är det något annat som har varit kul? Ja. Vadå? Jag vill äta. Bada kanske? Ja. Du, och vad kan du nästan göra nu? Mamma, pappa. Ja. Men jag vill köpa med en puffa här. Ja. Nej. Okej, okay, tror du det kommer gå? Ja. Blir det bra, tror du? Mm. Mm. Oj. Oj, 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 oj. Oj, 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 Edvin. Hallå, ska vi bada? Ja. Ska vi se vad det kan den? Kom! Ja! Följ med mig? Ja! Jag vill gå över! Nej, nej! Titta! Titta! Thank you.
precis överallt. Pappa den! Isabelle eller? Kan jag hålla honom nästan? Den kostar 250 gram. Det var lite mindre. Sanna, har du inte den här? Ta en och en halv kilo. Kom och ge mig en Ja, det var så god. Ja, det var så god. Jag älskar ägg. Är du redo? Åka hem? Nej, faktiskt. Jag tror det. Han är ju så gillar tungen. Ja, jag är gud. Jag är gud.